Det är Vivian från Vivis webbkurser. Idag ska jag bara göra en enkel inställning som kanske inte många vet om, men som kan vara ganska kan faktiskt göra ganska stor skillnad ändå. Ursäkta. Och det är den här som ligger under kugghjulet. Om inte du har Business Edition så ligger den här nere. Och den är med tre olika pilar på, och då står det ändra tema. Man trycker på den här så får man en helt annan färg på kanterna runt. Och det är de tre färgerna ungefär som du ser där. Så om man vill ha det väldigt rent så väljer man vitt. Jag brukar alltid ha på grått för att det syns väldigt tydligt här i avgränsningarna mellan varje verktygslåda. Och vill man ha blått så kan man ju naturligtvis ha det. Jag ska visa hur det såg ut när jag började med det här. Min första studioversion. Då har man många fler färger att välja på. Och det är tyvärr inte så jättebra bilder. Det gick inte att göra någon print screen på den här gamla datorn. Men här syns det att verktygslådorna är väldigt markerade. Det var ju liksom nedfällde på något vis. Och här fanns det många fler färger att välja på. Så man kunde ha vanlig grått eller blått. Det var ju den färgen som syns här uppe. Rött. Rosa. Och då fick man ju även bakgrunden rosa då. I samma, man fick ju samma färger. Och även här blev det ju färg på tydligt markerat vad man hade valt. Och i och med att man fick det här från början. Att det här var ju så väldigt tydligt markerat. Vilka verktyg som hör ihop. Vilka som ligger i olika lådor. Verktygslådor. Det kallas ju verktygslådor det här. Så var det ju väldigt bra sätt att få in. Vad som hör till vad. Så om man har det helt vitt så är det ju lite svårare att se det. Orange, gul, grön, blå och även svart. Så såg det ut för, och i och med att jag fick det från början så tycker jag fortfarande om att ha det här uppdelade. Men det är ju en smaksak. Är man väldigt ny så kan det vara gott att ha avdelningarna här. Och vill man bara ha det i ja, lite mer tydliga färger så väljer man det. Eller har det med streck runt. Så vet du hur du kan välja att göra det synlig eller mer osynlig. Ha en fin dag!